Box up! Go yourself! Go yourself! Rebound! Play defense! Defense! Play defense! Corner! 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 Stop! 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 Go John! Stop! Rebound! Hold the ball! Got a rebound! Yes! Hey, go! Hey, rebound! Good! Hey, good! Okay, stop! Defense! Go basket! Done it! Come on! Come on, man! Tiden också. Ja, vad bra. Hur långt har det gått? Ja.
Nästa matcher som kommer att dra igång 14:45. På plan 1 så kommer det vara Parokian Jonas mot Green Spring. Plan 2, Naturliga talanger mot Örfikarna. Plan 3, Huddinges stolthet mot Angelos och plan 4, Late Shot mot Nordic Force. Samtliga matcher kommer att dra igång 14:45 som dryga 7 minuter.
Nej, Balkan. Balkan. 10-9. Ja, vi spelar snart igår.